봐. 파이어 컬러 fake strong. 엄마 세인트 이거. 에 뭐야 그다음부터. 이제 내가 포화 살려야 Nej, det är snarare än så gott det kommer ut. Nu sitter han i. Simon, vad ser ditt ansikte i hörnet? Nu också. Nu också. Nu också. Fortfarande Simon. Simon. Jävlar vilken repuff. Varför man ser inte röken på kameran där? Under. Ja, jag vet, det har jag redan gjort. Man får riktigt den här för sig. Stoppa in fingret. Jakob Andreas kan testa på sina platser. Danne testar på en stor band. Behöver inte filma.